Det har ju varit lite av såstema här, eller vi håller på att bygga upp någon form av såstema idag. Eftersom att det är så många som har frågat efter, så här, kan du inte göra en vit sås som man kan ha på kebab eller grillat kött eller sådär. Varför tar vi inte och gör den libanesiska vitlökssåsen tom? Alltså typ den äggfria aiolin. Den här finns ju i nästan alla matkulturer på något sätt. Men det här är som en emulsion, men där vi inte har något ägg i. Och traditionellt så gjorde man den här i mortel. Och det var ett herrans jobb. Det var verkligen ett herrans jobb. Nu gör vi den i ett matberedare. Det är fortfarande ett herrans jobb, men det blir väldigt, väldigt gott. Ska vi prata lite barndomsminnen först? Den här filmen är nämligen sponsrad av Fisherman's Friend, vilket kan tyckas vara väldigt lämpligt när vi pratar om en vitlökssås som har så mycket vitlök i sig att ni kommer känna det i ett par dagar efteråt. Jag växte upp med en pappa som alltid hade en påse Fisherman's Friend i fickan, och jag har förstås gått i exakt samma spår. Jag tror att med 17, ända sedan högstadiet har jag alltid haft en påse. För ett tag var det original, och sen så har jag gått över till att ha den som har lite eukalyptustoner. Och jag gillar där att den är liksom, alltså kommer ni ihåg när reklamen som fanns förut, när den var någon så här fiskare eller någonting som bara så här, liksom, det är den effekten. Men det är lite roligt också, för de har släppt tre nya smaker som är lite snällare men fortfarande friska och fräscha. Spearmint, som är lite så här mintfräsch då. Honey lemon, lite så här honung citron förstås. Och tropical, kalla mig gammaldags, men min favorit är spearminten. Man behöver någonting kvickt efteråt när man har ätit här, som gör att man kan vistas bland folk igen. Faktum var att, så här pinsam gammal historia, men en gång så var jag och käkade på den här restaurangen i Stockholm där allt serveras med vitlök. Du börjar med vitlök chili shot, och sen säger du bara lammrax med tok mycket vitlök. Dagen efter skulle jag gå på jobbintervju. Alltså folk stönade på tåget för att jag stank så mycket vitlök när jag åkte till Stockholm på morgonen. Det är inget bra, det är ju klart obra. Den här vitlökssåsen då, hur gör man den? Jo, så här! Det första man behöver, det är typ tre stycken hela vitlökar, minst. Det är ju ett herrans jobb med att skala vitlök, så vad gör man då? Jo, man tar en bunke. Så lägger man ner allt i bunken. Lägger en annan bunke ovanpå, så skakar man det här. Tada! Kolla, skalade vitlöksklyftor. Kan ju inte bli smidigare. Tänk så lätt det kan vara ibland, va? Nu tar vi matberedaren. Idag är det som gäller den lilla smidiga matberedaren. I den här nu så har vi vitlöksklyftorna. Har du en stor, riktigt stor matberedare, då måste du ha i mer vitlök. Sen kör vi igång den här och så ska vi köra den tills de är liksom pureade. Och det innebär ju också att man ibland får lov att skrapa ner från sidorna. Ja, pureade och pureade, det är ju inte hela världen här egentligen heller. Vi ska tillsätta lite vätska till det här ganska kvickt, och då kommer det här att lösa sig. Vi kör en liten stund till bara. Vad vi ska göra nu är att vi ska tillsätta vätskorna. Det är citronjuice och det är i mitt fall majsolja. Det funkar förstås med olivolja. Det traditionella i liksom, runt Medelhavet är att använda olivolja, men då är den varmpressad. I Sverige kan vi nästan bara köpa den här som är extra virgin, och den passar inte alls i det här, det blir alldeles för mycket smaker i den. Ska du köra med rapsolja så ska den också vara varmpressad, och den ska vara den här ljusgula som inte smakar så väldigt mycket. Så har vi lite citronjuice, och då tänker jag bara ett par teskedar. Och här är generellt väldigt viktigt att man alltid bara har i lite vätska, och sen när vi har i oljan, då ska alltid maskinen vara igång när vi har i oljan. Det garanterar nämligen att vi får den här emulsionen som vi vill ha, att den inte spricker och att den blir alldeles så här fluffig och fin mot slutet. Men då kräver det också att man låter maskinen gå ordentligt och länge, och det här kommer att ta typ en kvart innan vi är klara med. Men det är så värt det. Skrapar vi ner sidorna lite. Nu har den gått i 3-4 minuter. Ser ni att den är alldeles liksom krämig och tjock? Aha. Nu slår jag på den igen och så har jag lite citronjuice och så fortsätter jag på med oljan. Hur mycket olja ska man ha? Ja, men kör tills du tycker att den har rätt konsistens och smaka av den ordentligt liksom under tiden. Men på tre vitlökar så här, ja, minst 3-4 deciliter olja. Gärna mer. Kolla här nu. Tar vi av den här.
Ser ni hur den ser ut? Vi måste hälla upp det här i en skål. Det som är riktigt galet med den här, det är att det här blir ju som... Ni vet hur majonnäs är som man köper på burk. Ser ni hur fast den är? Så här går det ju att få en hemgjorda majonnäsen också förstås. Det handlar ju bara om att köra den riktigt länge i maskin. Men titta. Hade jag köpt det här ute i en affär, då hade jag ju direkt tänkt så här: gud vad mycket tillsatser måste vara i den här för att få den här konsistensen. Det intressanta är också att det är så oerhört mycket olja i det här. Det är bara 3 vitlökar, lite citronjuice och olja. Okej, här har vi den libanesiska vitlökssåsen, den äggfria aiolin, den helige graalen när det kommer till grillsåser. Nästa, kalla det sås, den är ju fast som majonnäs, en kraftfull majonnäs. Vi provar en gång. Oh! Jag ska hämta på dagis snart. De kommer inte att släppa in mig. Alltså, vitlökssmaken i det här är precis som det ska vara. Det är som en käftsmäll. Den bara kommer farandes över tungan, sprider sig ut, kommer bak här i gommen. Det är där liksom man känner att det visslar till på gomseglet. Och så bara pepparotsaktiga toner. Den här råa, liksom osensurerade vitlökssmaken som är fantastisk att ha till liksom lite... fet grillad köttbit eller en kyckling eller gud, bara äta som det är med sked. Den här står ju förstås också väldigt bra i kylen i några dagar, inga problem. Lägg lite plast över bara och stoppa in. Så det här gör mig lycklig. Kolla hur mycket det blir också. Och det här är ju så här, ja, jag ska prova lite till. Oh, så med mycket annat sånt här, lär dig hitta din balans. Citronjuicen är väldigt viktig för att få just den här lite friskheten som behövs. Sen fyller den också en viktig funktion i det här. Det är som att det är vatten när allt andra är fett. Och det är ju för att bilda den här emulsionen. Så du måste ha någon vattenbaserad vätska i också. Här har vi det. Hoppas ni får exakt lika bra, om inte bättre, resultat hemma när ni testar själva. När ni har gjort den här, skriv gärna en kommentar och berätta vad ni tyckte om den. Glöm inte att köra matberedaren länge, länge, länge hela tiden. Det är så himla viktigt för att det här ska bli riktigt bra. Och ja, har du några tips på hur man ska kunna göra den här ännu bättre? Är du uppväxt i liksom trakterna och har några så här, klockrena kombinationer? Skriv gärna en kommentar. Om du inte redan prenumererar så gör det.